Hej! Kul att vara här. Ni är jättemånga, kom jag på igår när vi fick se salen och bara, gud så mycket stolar. Det är jättekul. Vilken bra dag det har varit hittills. Jag ska prata lite om video och avslöja lite hemligheter. Men framförallt prata om hur man berättar bättre historier. Först vill jag förstås kolla hur många känner till Kit. Ja, men ganska bra. Men för er som inte hade en susning så ska jag lite snabbt säga att Kit är en ganska nystartad. Vi börjar i maj 2015 så vi har 3 år på nacken. Digital publicist vars grundtanke är att... Ja, det grundades helt enkelt ifrån idén att så här, folk på sociala medier förtjänar bra innehåll. Så vi vill göra bra innehåll för sociala medier. Så vi är en publicist som distribuerar journalistik primärt i sociala medier. Ni kan följa oss på Facebook, på Instagram. Det finns ett specifikt KIT-matkonto som är jättestort. Ett specifikt KIT-beauty-konto. Vi har ett KIT-föräldraskap på Instagram och så vidare och så vidare. Följ gärna. Det är bra innehåll. Lite snabbt om vi ska prata om idag. Innehåll i sociala medier. Vi ska prata om video i sociala medier. Vi ska avslöja lite hemligheter om hur vi gör på Kit. Och så lite tips och trick som jag hoppas att ni kan ta med er. Men först det viktiga. Vem är jag? Lite kort bara. Jonna Ekman heter jag. Jag kommer från Åland ursprungligen och började liksom jobba med innehåll när jag var så där 5-6 och gjorde mina egna serier. Men framförallt har jag jobbat som journalist i mitt liv. Men jag har alltid haft en dragning till den kommersiella sidan, till affären kring innehåll. Så när jag fick börja jobba som marknadschef på Kit, en publicist, så var det en perfekt matchning. Så det är jag. Och därför är jag väldigt brydd om det här med innehåll i sociala medier. Varför sociala medier? Jag hade en dragning här om sistens där jag gick på efter en person som precis hade stått och sagt att vi borde inte vara på sociala medier. Sociala medier är jättedåligt. Kan vi bara sluta? Det där tycker jag är lite naivt för att så där ser det ut idag. Och de här 3 personerna, de står inte och skriver in ledsen David, www.internetifokus.se eller www.sydsvenskan.se eller så. Det gör man egentligen nästan inte idag. Utan man står i sina sociala medier och scrollar. Antingen på jakt efter något viktigt eller bara dumskrollar. Så idag är ju snarare svaret, varför ska man inte vara på sociala medier? Jag kan rapa upp siffror som visar varför det här är bra och viktigt och värt att tänka på. Men jag brukar nöja mig med den här, den senaste från Svenskarna och internet som gjordes i höstas. 81% av alla svenska internetanvändare, det vill säga nästan alla, använder sociala medier. Det vill säga nästan alla. Och om man är publicist eller varumärke eller bara vill ha lite uppmärksamhet idag så ska man gärna vara där alla är. Så vi nöjer oss med det just nu. Men varför är det här med innehåll så himla viktigt på sociala medier? Kan jag inte bara göra banners och inte vet jag, luta mig mot mitt varumärke eller bli riktigt duktig på distribution? Varför ska jag bry mig så mycket om innehåll? Ja, men flytten över till sociala medier har gjort ett par saker som är ganska grundläggande. Och det första är att din produkt är död. Och framförallt om man är publicist så blir det här väldigt, väldigt tydligt. Jag har tagit Aftonbladet som exempel här, inte för att de gör något dåligt, utan för att de fortfarande jobbar väldigt mycket i sitt portaltänk. De bygger sina liksom, puffar där de har en förröst och en emotröst och så håller de på och jobbar så där. Men sen när jag går ut, det här är alltså samtidigt, går ut på sociala medier så ser det ut så där. Och även om jag gärna vill tro att jag är den här som läser om Donald Trump och utrikespolitik, så får jag liksom Playa del Baja i mitt flöde. Och det säger väl egentligen mest någonting om mig, för det är jag som påverkar mitt eget flöde mest. Algoritmer i all ära, de spelar ju egentligen bara på vad jag gör i mina flöden. Så det där måste man komma ihåg som när man publicerar innehåll i sociala medier. Att varje innehåll är plötsligt en bärare av ditt varumärke. Så om du som många gjorde i början bara slänger ut så här lacho grejer, ja, men då kommer ditt varumärke på sociala medier bara att bli det. Personan är död.
Det här är lite intressant för marknadsförare, men för publicister som älskar att jobba med personer. Vi har våra liksom nöjes-Nathalie, en glad tjej, 25-årsåldern, bor i Linköping, och så försöker vi göra journalistik för henne. Men på sociala medier så är det inte längre... Det finns liksom inte längre några lägerelder eller Let's Dance klockan... Jag vet faktiskt inte, 20 på fredagar, är det så? Utan det man gör, så här ser det ut hemma hos mig... Då sitter man med varsin grej. Och vi kollar inte på samma saker. De här tre personerna kollar garanterat inte på samma saker. Det enda konstiga här är att alla tre inte har hörlurar. För att... Och det innebär att om jag vill prata med honom så måste jag göra innehåll för honom. Inte för så här alla. Och vill jag prata med den här lilla tjejen, det får jag inte göra. Men om jag vill prata med den här så ska jag göra material för henne och inte för alla. För hon kommer inte att läsa någonting bara för att han tycker att det är intressant. Eller ja, ibland kanske, men helst inte. Om hon får välja själv. Och vice versa. Innehåll trumfar varumärke. Och det här är lite saftigt. Och det är ju så här på sociala medier. Det här är ett problem också. Men det är också någonting jäkligt häftigt. Att om man tidigare har läst någonting för att det publiceras i Dagens Nyheter. Så är det ju fortfarande så att jag kan läsa grejer som publiceras av Dagens Nyheter. Men jag läser det inte för att det publiceras av Dagens Nyheter. Jag läser det för att det är intressant för mig. För att jag vill läsa det. Det innebär plötsligt att jag kan läsa saker från... Inte vet jag. Coca-Cola, om det är tillräckligt intressant för mig. Eller den här publicisten som jag inte kände till, Kit, om det är intressant för mig. Vi ska komma ihåg att varumärke inte är oviktigt, framförallt idag när vi pratar väldigt mycket om fake news och så vidare. Men innehållet kommer att vara viktigare i sociala medier. För du läser det som är intressant för dig. Alltså... På sociala medier är effektivt innehåll helt avgörande. Om man någon gång har sponsrat ut innehåll på sociala medier, vilket jag rekommenderar att man gör och testar och leker med om man är varumärke, så har man lärt sig att följande mycket enkla ekvation gäller. Rätt innehåll är billigt att distribuera. Dåligt innehåll är svårt och dyrt att distribuera. Och det där är ju nytt. Tidigare, jag menar... Om du gör en reklamfilm och vill sätta den i, återigen, Let's Dance. Inte kommer fyran och ge dig rabatt för att det var en jäkla snygg reklamfilm. Men på sociala medier är det just så. Om ditt innehåll får rätt, når rätt målgrupp på rätt sätt, så kommer det att bli billigare att distribuera den. Ja, det låter ju bra. Men då sitter ju ni där och undrar. Hur gör jag rätt? Bra, bättre innehåll. Då måste man fundera på hur får man uppmärksamhet på sociala plattformar. Och det här, om man bara liksom funderar på ämne, vilket är det lättast att ta i, för att på sociala medier är det en massa andra grejer som är helt oviktiga. Men ämne är ju bra att optimera mot, tänker man. Så vad funkar då? Ja, men starka känslor, ilska, glädje... Grattis Ingemar Stenmark, glada katter eller ledsna katter eller bara gulliga katter och bebisar. Det här funkar ju. Och det funkar fortfarande och det är inget fel med det, att vi gillar bebisar och katter. Problemet kommer ju när man har andra historier att berätta. För vi kan och vi vill inte berätta alla historier med en katt. Jag kan inte säga till vår ekonomireporter Erik... Att ja, men det här knäcket om reproräntan som du ville skriva. Har du en katt? Eller kanske en sverigedemokrat eller en feminist här är också sådana som får mycket bäring på internet. Men det kan man liksom inte tränga in i en historia om reproränta varje gång. Så, det gyllene svaret på frågan är hur berättar man bättre historier på sociala medier är. Det beror på. Och då blir ni sådär glada. Men det är verkligen så. Det beror ju på. Vem vill du prata med? När vill du prata med den? Vad ska du säga? Vad är syftet med att säga det här? Hur har du tänkt säga det? Ska du göra det i video? Ska du göra det i text? Det beror på. Så vi har uppfunnit en plattform. Det här låter alltid så himla högtidligt. Vi har uppfunnit en plattform, men det är faktiskt så. Vi har byggt en plattform som heter Story Engine för att lösa det problemet. Och jag försöker göra det här kort, men det är också ganska komplext.
Den bygger på två unika innovationer. Dels ett nytt språk. För vi är ju ruggigt duktiga på att samla data på vad som har hänt med innehåll när vi har publicerat det. Fick det likes? Fick det reach? Fick det engagement? Vad fick det? Vad hände? Vem läste? När? Hur länge? Men vi vet väldigt lite om innehållet i sig. I bästa fall på en redaktion så sätter man sig och funderar. Så varför tror ni det här funkade? Varför tror ni det här inte funkade? Ja, men det kanske var för att det var Alex Schulman som hade skrivit det. Men vi har liksom inget strukturerat sätt att fundera kring vad är för innehåll vi har gjort. Så vi hittade på ett språk där vi kategoriserar varje innehållsgrej vi gör på 16 nya kategorier. Typ, vad hade innehållet för syfte? Vad var det för rubrik? Vad var det för kontext? Och så vidare och så vidare. Det gör våra journalister varje dag. Och så har vi byggt en databas där hela innehållskedjan från första idé till sista distributionspost ligger i samma system. Ofta så gör man ju sitt innehåll här och så distribuerar man det där. Men när vi har de här två sakerna så har vi plötsligt ett system som kan säga aha, det beror på. Om du vill göra det här på det här sättet, då kommer du få det här, den här effekten. Och vill du ha den här effekten så borde du göra det på det här sättet. Och vill du berätta den här historien så, och så vidare. Här har ni en mycket schematisk skiss över hur det funkar. Våra reportrar och alla som jobbar kommersiellt hos oss gör en massa material. De bryr sig inte om huruvida de gör det bästa eller inte. De bara gör. Bara de berättar för systemet vad de gör. Med tiden så har vi fått så mycket data att vi kan ur systemet plocka vad vi kallar för best practices och sälja det till folk som inte vill testa och misslyckas. Det här är vår affärsmodell i korthet. De gör vad de är bra på. Vi säljer det här. Vi säljer det som native och vi säljer det som teknikplattform. Nog om detta. Video och sociala medier. Det började så här. Nej, förlåt. Fel. Varför video? Man kan googla jättemånga orsaker. Top 50 video marketing statistics. 48 video marketing statistics. Det är hur många video marketing statistics som helst som kommer berätta att video är jättebra. Och det kan man göra. Det gjorde jag och skrev en artikel där jag i och för sig kokade ner det till 5 skäl. Men det finns ju jättemycket bra statistik på det där. Så här 59% föredrar att få en video istället för en artikel. Bara på Facebook kollar över 500 miljoner på video varje dag och så vidare och så vidare. Men varför video enligt oss? Dels når man användarna där de är. Vi har alltid velat att vi ska komma till användarna. Och just video behöver du inte ens klicka dig bort från Facebook. Du tittar på det där det är. Det är helt transporterbart över sociala medier. Du behöver aldrig öppna en ny sida, etc. Du väcker känslor. Video är ett jättestarkt känslomedium. Och på sociala medier är det alltid bra att väcka känslor. Som ni såg tidigare. Och man skapar engagemang. Det är jättelätt att referera till, dela och så vidare. Och det är våra huvudsakliga orsaker till att vi jobbar så mycket med video. Så här gör vi på KIT. Det började så här. Vi hade gjort lite video innan, men sen gjorde vi till Halloween 2015 vår första matvideo. Idag tycker jag att den här är så långsam så att jag typ inte ens kan se den till slut. Men det hände någonting efter den där. Video hos oss fullkomligen exploderade. Och idag gör vi video hela tiden. På alla sätt vi kan. Och vad är det vi har gjort då med tiden, förutom att experimentera? Vi har till sist definierat ett antal format. Tittat på vad har vi gjort. Vi har försökt hitta en struktur i det här. Och sen satte vi oss ner och funderade på vad är det för dramaturgi i de här formaten? Och här behövde vi inte hitta på ett nytt språk. För det dramaturgiska språket det finns på internet om man vill leta upp det. Men då satte vi oss, och jag skojar inte, vi satte oss med de typ 2, 3, 500 miljarder tusen videos vi redan hade gjort. Och klockade dem. Vad händer i varje video? Alla på KIT gjorde det här. Det var jättetråkigt. Men varför gjorde vi det då? Ja, men vi vill åt den här kurvan. På Facebook gäller retentionkurvan när det gäller video.
Det handlar alltså om hur länge folk tittar. Vi är inte intresserade av hur många som tittar. Vi är intresserade av att de tittar klart. Och den vill vi ska gå upp. Så vi kollade inom ett särskilt format. De 10% bästa filmerna och de 10% sämsta filmerna, var det någon skillnad? Ja, men uppenbarligen var det jättestor skillnad. Och då fick vi användning för det här idoga jobbet med att mappa videos. För då kunde vi börja jobba med manusmallar. Aha, ska du göra en sån här video? Då ska du ha en upptrappning efter slide nummer 3 som sedan efterföljs av fördjupningen som ska ligga över 3 slides och så vidare. Struktur alltså. Det finns en massa andra framgångsfaktorer också. Förutom alltså att vi jobbar med data och jobbar strukturerat. Vi är hela tiden medvetna om var vi är. Vi är inte tv-tv. Vi är inte en tidning. Det är massa saker vi inte är. Är vi på Facebook så är vi inte YouTube. Är vi på YouTube så är vi inte Facebook. Vi är hela tiden medvetna om de kanalerna vi jobbar i. Vi vet jättemycket om våra användares tittarbeteende. Och det här är inte samma sak som att veta någonting om individerna. Vi vet vad de gör. Sen behöver vi inte veta vilka de är. Vi sitter inte fast i en massa tung videoteknik. Vi kan vara jätteflexibla. Vi testar. Alla hos oss kan idag göra video. Det innebär att det blir en naturlig variation i videomakandet. För Erik hos oss gör inte samma sak som Anne hos oss. Per naturlighet. Vi har olika ambitionsnivåer. Vi gör lätta grejer. Enkla saker. Vi gör jätteinvecklade saker som dokumentärer. Och vi har det här biblioteket med upparbetade format som vi väldigt lätt kan gå tillbaka till och fundera så här, hur berättar vi den här historien bäst? Ja. Lite tips och tricks som jag tänker att ni kan ta med er. Det här är någon sorts så här, the basic of the basic om man ska göra video i sociala medier. Som alla kan fundera på. Man måste veta att det autostartar och att man har typ bråkdelen av en sekund på sig att fånga folks intresse. Man måste veta att på sociala medier vill ingen titta med ljud. Jag tror att 90% av våra videos tittas utan ljud. Så ibland förstår jag inte ens varför vi sitter och väljer musik. Men det gör vi ändå, för tänk för de 10% som dess faktiskt sätter på ska ha något latch att lyssna på. Och det där kan man ju jobba med. Vi gjorde en intervju med Fröken Ur där jag tror 30% satte på ljudet i alla fall. För klart man ville höra Fröken Urs röst. Så sånt kan man ju göra. Men i och med att saker och ting ska berättas tyst så behöver det textas. Men man behöver också tänka på hur man berättar saker. Om jag är ett skivbolag, hur berättar jag om det nya skivsläppet utan ljud? Tänka på aspect ratio, alltså så här 1:1, 16:9. Och bara för någon månad sedan skulle jag ha sagt till er, ingen tittar på 16:9 i sociala medier. Nu har vi plötsligt börjat lägga ut lite 16:9 på sociala medier, så jag kan inte riktigt säga det med samma emfas. Men det är dock så att ingen vänder på mobilen när man tittar på video i sociala medier för att det ska bli stort. Jag kollade på en hel säsong av Skam så här. Och det var så här litet. Det räckte. Game of Thrones, då kanske man vrider lite. Beror lite på. Men liksom, det jag framförallt vill säga är att fundera på det. Och lägg framförallt ingenting som är gjort för tv-tv rakt ut på sociala medier, för det kommer inte att flyga. För då har ni inte tänkt på kanalen, det finns en massa saker ni inte har gjort då. Några grejer till. Samma som gäller för oss. Var medvetna om vilka kanaler ni jobbar på. Gör liksom inte fel innehåll för fel plats. Testa igen. Det är så lätt att göra grejer till sociala medier. Gör fel. Gör rätt. Gör bättre nästa gång. Det är inte dyrt. Testa lägga lite budget bakom. Det är jättebra. I de här algoritmdiskussionstiderna så kan jag meddela att den köpta distributionen, den har Mark Zuckerberg inte lagt sig i särskilt hög utsträckning. Så testa lägga lite budget. Skapa en målgrupp. När ni testar,
försök göra det strukturerat i viss mån. Fundera över vad är det vi har gjort. Även om ni inte har en story engine som ni kan så här bluppa in i. Ni får jättegärna, men ja, om ni inte har det. Så ändå försöka strukturera, vad är det vi gör? Så att man vet vad man har gjort som är rätt och vad man ska göra mer av, vad man ska göra mindre av. Nej, ni behöver inte gå på någon sales pitch om att ni ska köpa några jättedyra kameror och anställa några superproffs på video direkt. Börja med mobilen. Börja med någon hemmakamera som ni har. Det går att göra jättebra grejer med det. Det är framförallt bra att börja med. Men om ni inte vill göra det, det finns jättemånga gratis bild- och videokällor. Jag fick precis frågan här ute, men bild och video då? Gå in på den där, på storyenginestories.com, som vi lanserade igår. Så har vi gjort ett blogginlägg där min kollega Fredrik tipsar om sammanlagt, tror jag, närmare 40 källor där man kan hämta gratis bilder och video av proffskvalitet för att använda i sina videos som inte har, som har liksom CC0, alltså ingen upphovsrättsproblematik kring sig. Och så välj ett bra verktyg. Och nu ska jag varna för annons. Det är nämligen så, jag lovade David att jag inte skulle sälja från scen, men jag kan inte hålla mig. Igår lanserade vi ett nytt videoverktyg som hela grundtanken med det är att kan du skriva text så kommer du kunna göra video. Det är svinenkelt och det är skitbra. Och jag demar det jättegärna här ute. Men det jag framförallt vill att vi alla ska försöka göra när vi går hemifrån är berätta bättre historier. Tusen tack för mig. Tack, Jonna. Tack. Jätteintressant att höra. Ja. Vi kallar ju alltid, vi på Mamma Säter säger vi alltid, ja, men ska vi göra en kitvideo eller ska vi göra en... Då tänker vi på matvideosarna, ja. De här snabba. Då kallar vi för kitvideos. Ja, men det, jag vet att det är lite slarvigt. För nej. Det var jätteroligt för att det var typ ett halvår efter att vi hade börjat göra video. Så vi har ju många kopplingar i mediebranschen. Och så var det någon som kom och sa, jag har en kompis som sa att de skulle göra kitvideo. Men de har väl inte hört av sig till oss? Vi bara, nej. Nej. Och då insåg vi att det där har blivit ett begrepp i branschen. Och först var man lite så här... Och sen så blev man ju jättestolt. Ja, ja. Det är jättebra. För det är någon sorts så här bra videostämpel. Ja, ja, det är det faktiskt. Har vi några frågor från publiken? Ja, ja. Jag tänkte det. Mm. Det har varit två stycken frågor. Och den första är någon som undrar om du kan utveckla ditt resonemang lite gällande personans död. Eftersom att du också pratar med målgruppsanpassat innehåll. Mm. Så här, återigen, du kan inte tänka dig, nej men den bästa sägningen kring det där är så här. Om jag tidigare haft liksom ett kontrakt mellan en produkt eller en tidning eller någonting annat som jag har köpt, säg att jag har köpt tidningen Mamma tidigare, så har jag liksom, jag är överens med dem om att jag kommer inte gilla allt i den här tidningen, men jag kommer gilla tillräckligt mycket för att liksom, jag tycker att det är värt att betala för den. Det gäller inte alls längre på sociala medier. Jag skulle, där är jag också återigen inne på, jag skulle aldrig läsa någonting bara för att det kommer från Mamma. Utan jag läser det om det passar mig som individ. Alltså, jag är en person som gillar vandring, R&B. Jag gillar musik. Jag är fin, digitaliserad där. Jag gillar katter och barn, säger vi. Och det är ju en, jag är en helt vanlig individ. Men det vore ju en jättekonstig tidning. Och det är det jag menar med att personen någonstans är död. Du måste faktiskt någonstans försöka se vad den här personen är ute efter. Det ser vi på en massa sätt, att vi vill inte längre ha vilken reklam som helst. Vi vill att allt ska vara personaliserat. Sen hur långt vi kan dra det, det är frågan. Men det är det jag menar med att personen någonstans för sociala medier är död. För jag är mycket mer jag än delaktig i en grupp. Mm. Jag hoppas det dög. Ja, det duger absolut. Okej, och den andra frågan är, hur korta videoklipp rekommenderar man på Facebook?
Det beror på. Mm. Och det är återigen faktiskt sant. Visst kan man se någon så här... Jag vet att folk säger om sex sekunder hit och dit. Och det beror på vilken historia du vill berätta. Jag får jättemycket videoreklam från en massa andra videoaktörer för att jag har gjort mycket research. Och där är det mycket så sex sekunders klipp så här. Videos will make you dancing. Och så är det någon som dansar. That's it. Men det är ju ingen story. Skulle de vilja berätta en historia för mig skulle de inte kunna göra ett sex sekunders klipp. Utan då kanske de skulle behöva göra ett som är 1,5 minut. Och när vi intervjuar en förintelseöverlevare, då kommer vi definitivt inte göra någon 6 sekunders klipp eller ens en minuts klipp, utan kanske 5 minuter. Kanske borde till och med 15 minuter. Det beror på. Mm. Sorry. Allt beror på. En fråga till. Ja. När vi producerar våra filmer så sa du att vi är inte på YouTube och Facebook med samma typ av innehåll. Vad skulle du säga är den största skillnaden de två kanalerna emellan? Om man nu sitter som marknadsförare med tight budget och inte kan producera specialanpassat innehåll för alla kanaler. Vad ska jag tänka på? Sa jag det? Det är inte riktigt sant. Jag tar tillbaka vad jag sa. För att så här är det. Vi har precis börjat jobba med YouTube. Och det vi gör just nu är att testa. Vi gör grejer som är YouTube-anpassade i ganska hög utsträckning just nu. Men vi lägger dem också på Facebook. Ibland gör vi vissa justeringar. Framförallt så kan man prata mycket längre på YouTube. Men ja, det är därför jag säger att vi gör faktiskt 16:9 på Facebook idag. Och det är också en av orsakerna till varför. Men det är viktigt att i grunden komma ihåg vilken plattform man är på, vilket tilltal man ska ha. Och tänka på just sånt som att YouTube mer tillbakalutat, Facebook mycket snabbare, Instagram också lite mer tillbakalutat, man har lite mer tid när man är där av någon anledning. Och har man liten budget och så, ja men gör en film. Klipp den lite olika. Till exempel. Testa. Det finns jättebra verktyg. Som... ja. Tack. Jag har 2 snabba frågor här, för vi har inte så mycket tid. Men jag vill ändå ställa båda. Gjort. Först och främst, de vanligaste misstagen vi gör. Mm. Och sen, vad ger oss för tips nu om vi ska komma igång? Om man sitter och faktiskt inte har mer än... Man har sin iPhone, man kanske har en mygga eller någonting. Mm. Någon slags mikrofon, that's it. Man har liksom ingen kunskap, inte rätt ljus och så. Man har någon avdelning med sälj och marknadsföring och så. Var kommer man igång? Men vi kan börja med vanligaste misstagen. Oj, vanligaste misstagen. Där vill jag återkoppla till Carl Bildt. Och den bilden som visades här tidigare. Alltså, det sämsta innehållet är ju det man inte gör. Mm. Men bortsett från det, när man väl har kommit sig för, då är det nog att glömma bort att tänka... Menar du som företag då? Mm, som företag. Ja, det är att tänka på målgruppen. Alltså, vad vill mina användare eller mina kunder eller framförallt de här som jag tänker mig ska lyssna på det här? Vad vill de veta? Och inte bara så här, jag ska berätta om den här produkten. Det är väl den klassiska misstagen. Mm. Och om man då ska ha ett tips på att komma igång. Man är några avdelningar, som du sa. Man kan ju vara olika personer från olika, för man har olika intressen. Var börjar man? Jag vet inte ens riktigt vad jag ska svara på det. Men återigen, att börja liksom. Mm. Dra ihop något, skriv ett manus. Titta, få inspiration, alltså det är mycket det, inspiration. Titta igenom den här listan med gratis bildbanker. Det tycker jag är sjukt inspirerande. Ibland kan man få en idé av att man ser ett roligt videoklipp eller att man ser en skojig bild och så kan man använda det. Så bara börja. Det är väldigt befriande. Det är inte så svårt att bara sätta igång någonting i alla fall. Nej, jag tycker inte det. Jag hade ju den själv. Jag är ju extrem textmänniska i grund och botten. Jag har aldrig gjort en video hela mitt liv. Och förra veckan fick jag tillgång till det här verktyget och skulle så känner man kraven. Så här, nu ska vi göra video. Och man bara... Och då var det ju någonstans bara börja. Ja. Och sen jag är inte helt nöjd. Nästa film ska bli ännu bättre och så vidare. Men ja... Mm. Jättespännande. Men, och du finns här ute om någon vill titta. Absolut. På det här. Jättegärna. Bra. Tack så mycket, Jonna. Tack. Varsågod.